kanske ni inte riktigt vet hur jätteintressant flora och fauna vi har i den här trakten. Och som ett levande exempel på denna levande flora och fauna så har vi faktiskt ikväll här hela Vasas flora och fauna. Och jag tror Mattias, du får berätta vad det är. Varsågod. Ja, det är jag och Iris Villinen här. Mattias Berkas, Iris Villinen. Och vi är Vasas flora och fauna. Om jag någonsin var till Jakobsbergen måste vara något extraordinär. Frågan om jag inte har gett dem offeren. Så länge det ser som något djur så är det knappast värt om ni som tror att hon har rätt. Jag håller helt med om att vad gick snett. Men hon har fel om vad jag var som en sen. Jag tror inte på det Jakobsbergen. Om jag någonsin var till Jakobsbergen kommer inte vara som på gamla goda dag. Det skulle vara om jag gick att andas fritt igen. Det skulle vara om sommaren inte fanns kvar. Och de som tror att hon har rätt, att mycket väl skulle kunna gälla som de måste gälla över alla andra män. Jag tror inte bara till Jakobsbergen. Om jag någonsin var till Jakobsbergen måste vara för någon riktigt speciell. Det skulle vara om jag gick att andas fritt igen. Det skulle vara av och an de backar som på kväll. De som tror att hon har rätt. Jag skulle aldrig kunna göra så. Går inte bevis så jag har på känn att jag aldrig var till Jakobsbergen.